Hejsan och välkomna till en ny vlogg härifrån den nya lägenheten. Sen vi sågs senast så har vi ju bott här i några dagar. Vi har hunnit packa upp lite och liksom så här flytta runt lite på möbler. Vi flyttade ju in i lördags. Så liksom så här första riktiga dagen som vi bodde här var ju söndagen. Vi har inte hunnit med jättemycket för att jag har haft jobbgrejer att göra. Så det har varit lite prio på det. Så här när det har varit lite tid över så har vi packat upp lite, satt in i skåp och så. Jag kan visa er sen lite mer hur det ser ut. Vi fick fixat vårt internet. Det var faktiskt inget problem. Sebbe hörde av sig till Telia och de kunde få igång vårt internet direkt med rätt hastighet. Vi hade ju fått fel. Vi hade ju fått 10-10 när vi skulle ha 1000-1000. Men det är väl typ det ni har missat sen senast. Det är så himla fint väder och har varit i flera dagar, så helst har man ju velat vara ute och njuta av det, men det finns det tyvärr inte tid för. Vi har fått post, även fast vi ändrade vår adress för länge sedan. Jag fattar inte varför den kommer hit här egentligen. Jag ska ner i källaren och bara hämta dammsugaren för att den är där nere. Och så ska jag passa på att bara så här sopa av förrådet och ta bort vår så här, nyckel. För hänglåset som hänger där är ju vårt. Jag mår verkligen inte bra. Alltså jag kom på nu, eller jag märkte. Jag glömde att ta min medicin idag, vilket betyder att jag typ håller på att somna. Jag är så jävla trött. Jag har så jävla mycket att göra. Och jag kommer inte hinna och jag har bara panik över allting. Och allting bara suger. Tusen andra fucking saker att göra också som jag måste bli färdig med. Jag har bara panik. Klockan har hunnit bli typ runt 2 så jag ska åka hem. Jag ska ta min medicin och förhoppningsvis så kan jag få lite effekt av den. Men det tar ju ändå lite tid innan det liksom så här börjar fungera. Och ibland så typ så här, när det har gått så här lång tid så är det liksom inte ens lant. Det blir liksom ingen skillnad. Vi får se. Men alltså säger jag kan inte göra någonting. Jag är så trött. Jag kan inte fokusera på något. Alltså nu när jag skulle gå så sa jag hade till och med glömt att måla en bit av väggen liksom. Ja, så jag fick måla den snabbt nu innan jag gick ner till bilen. Alltså det är liksom så här, det blir liksom ingenting av det för att jag är överallt ingenstans. Det finns liksom en anledning till att jag tar min medicin. För att jag utan medicin är inte en fungerande människa. Men jag tänkte jag ska hem dricka, för jag har inte druckit någonting heller. Hämta paket tror jag och troligtvis köra och handla. Jag ska byta kläder också för de här är ju täckta målarfärg. Och så ska jag köra hit här till lägenheten igen ikväll. Och försöka få gjort så mycket som möjligt. Panik! Oj. Thank you.
Vi har handlat till helgen och till nästa vecka. Och sen hittar vi även en del grejer på extrapris. Det är lite nice saker, så vi passar på att köpa det. Bland annat så här torskpadetter för 15 kronor. Bra att ha i frysen. Vi hittar vegokorvar. Het vego chorizo. Aldrig testat, ska bli spännande. Vi tänkte äta korv med bröd. Sen så har de så här pinsar, vi har velat testa det jättelänge. Vi har på extra pris och den rör ganska länge, så vi ska ha den här till någon annan helg. Det är dags att öppna. Jag har köpt en skrinda. Den är från Claes Olsson. För att, alltså så här, när jag storhandlar och sånt och ska gå från bilen till här, det är en lång bit. Och det är så jävla tungt och jag orkar inte gå flera gånger. Så jag tänkte att jag skulle investera i en sån här. Så kan man bara så här lasta på allting på, ha den här bilen liksom. Lasta på allting som man har köpt och sen bara rulla in det. För att nu har vi också så här att hissen liksom är på första plan. I vår gamla lägenhet så bör man liksom gå upp en trappa för att komma till hissen. Nu kan man bara så här rulla in den här hissen och åka upp. Så man kan bara så här veckla ut den så här. Och så har jag ett litet handtag. Så kan man köra den så här. Herregud vad bra. Det är också så bra för typ om man köper kattsand eller typ ni vet mycket typ läsk eller liknande. Det blir jättetungt. Så det är också skönt att köra de grejerna i den här. Och om man ska hämta paket och det är någonting som väger mycket, så kan man lägga de här i också. Alltså det här, alltså jag tror fan det här är mitt bästa köp någonsin. Man bara drar så här. Så stängs den ihop. Så den här ska jag så lägga i bilen senare. Men den blir ganska liten när man väl har tagit ihop den. Så den tar ju liksom inte så här jättemycket plats i bilen heller. Så nice. Så jävla nöjd. Nu känns det lite bättre i alla fall. Och jag känner mig inte lika stressad nu mer. För nu vet jag att jag är färdig med allting idag som behövs göras. Förutom ja, att städa lite mer i lägenheten. Jag har även ett nytt batteri till kameran. Jag sprang ner och hämtade det innan i morse. Innan jag började filma. För det hade kommit i brevlådan. Och det känns så bra för att ni vet hur mycket problem jag har haft. Vad gör jag här? Vad gör jag här? Just det. Jag skulle ta ett paket och visa er. Oh, jag kan visa det. Nu är jag överallt ingenstans. Men jag kan visa en annan sak. På Maxi, när vi var där. Jag köpte såna här glassformar. Jag har velat ha såna här skitlänge. För att, ni vet nog när det är så himla varmt. Så jag är ganska dålig på så här dricka. Och det är så dumt. Men, det jag tänkte. Att jag ska göra egna glassar på så här Fun Light bara. Fun Light och vatten. Blandar liksom. Fun Light saft och häller upp i dessa så blir det isglassar. Så har man någonting annat också att liksom så här få i sig vätska under dagen. Utöver liksom det jag dricker. Jag tror det är en ganska smart grej. Det är viktigt under de varma månaderna. Jag känner det liksom idag. Jag har typ inte druckit någonting. Så jävla dumt. Men ja, jag hade typ haft en sån isglass nu. Men det jag skulle hämta var det här paketet. För jag fick, aj, jag hämtade ut ett annat paket. Alltså, på tal om paket. Alltså, jag vet inte hur många gånger vi har varit på det här postombudet som vi har här nära oss nu. Som, alltså, det är skitbra för de har så här, de har verkligen alla. Så vad man än beställer och vem man än beställer med så kan man få det till det stället. Och det är skitbra för att det ligger precis vid vår lägenhetshus också. Men det är lite pinsamt för att vi har varit där väldigt många gånger nu.
Men det har blivit en del grejer som vi har så här inhandlat nu efter vi har flyttat. Och det är så mycket som jag liksom så här inte har köpt. För att det har så här tagit slut, men sen har jag inte velat köpa nya grejer för att jag vill inte ha med mig extra mycket grejer i flytten. Så jag bara väntar tills vi har flyttat. Men det är lite grejer från apoteket bara. Eller lite grejer, det är två grejer tror jag. Släpp ut mig! Ansiktsrengöring från CeraVe. Jag har faktiskt inte testat denna innan. Foaming cleanser. Jag gillar deras oil cleanser. Den är jättebra. Jag har haft deras, jag tror det är hydrating cleanser. Funkar helt okej, men jag gillar när det löddrar. Jag vill ha en löddrande rengöring helt enkelt. Jag tycker om känslan. Så denna gången testade jag Foaming Cleanser och jag köpte den här som är 473 ml. Jag tycker om att köpa den, alltså de stora, för att alltså det håller i, ja men, hur många månader som helst. Så behöver man liksom inte köpa ofta. Och sen så köpte jag en sån här Apoteket Extra Intensiv mjukgörande hudkräm. Oparfumerad. Min kroppskräm eller body lotion, vad man nu vill säga. Helt slut. Alltså, de senaste gångerna jag har duschat så har jag inte smörjt in kroppen med någonting. Och alltså, det känns som jag är en jävla orm som ska byta skinn. Jag håller på att ömsa. Alltså jag tror typ så här, om jag duschar en gång till och inte smörjer in mig så kommer jag få tusentals eksem på hela kroppen. Så det här var verkligen välbehövligt. Och jag tycker om antingen denna blåa eller den som är rosa lila. Den rosa lila är typ, alltså det är ju exakt samma sak som Canoderm. Och den här är samma sak som, vad heter den? Typ såhär Propolis eller, ja, jag vet inte riktigt. Men, ja, jag tycker om de här jättemycket till kroppen. Jag har öppnat mig en Monster för att försöka få lite mer energi. Jag känner att jag är väldigt trött och slut. Men jag börjar komma lite tillbaka. Alltså så jävla typiskt att jag så här glömmer att ta min medicin på en dag när jag faktiskt behöver lite alert. För övrigt, den här var faktiskt väldigt god. Ultra Fiesta Mango. Vi köpte ett flak med denna. Alltså Monster är enligt mig de godaste energidrickorna. Men jag hade önskat att de gjorde dem alltså i mindre storlek. För alltså en hel sån här är för mycket. Det är så sjukt mycket dricka. Det här hade räckt med halva. Alltså typ som en så här, typ Red Bull bok eller liknande. För att en hel sån här, alltså oftast om jag tar en sån här så dricker jag typ halva under en hel dag och sen sparar jag resten till nästa dag och dricker den i så fall då. Av dem jag har smakat så tror jag att jag gillar den vita mest. Jag tycker den är så fräsch och härlig och god. Jag har i flera månader velat testa den som är ultra peachy. Den är slutsåld varenda gång jag är i en affär. Jag har tittat i alla affärer jag är i någonsin när jag handlar. Kollar alltid efter den, den finns aldrig. Så jag har fortfarande inte fått smaka den. Men när jag hittar den ska jag köpa den. För, vad gott det luktar. För vad jag har hört så ska den vara väldigt god. Det är så här dålig vana jag har fått. Jag har aldrig druckit energidricka innan. Men nu har jag börjat dricka Monster. Men det är inte så farligt. Alltså, jag dricker kanske max en i veckan. Så jag tror jag överlever faktiskt. Men min plan nu är i alla fall att jag tänker att jag ska äta middag här hemma och sen så tänker jag att jag ska köra till lägenheten igen och fixa det. Så får vi se lite vad jag hinner med. Jag tänker att jag ska, alltså jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag rensade avloppen på båda toaletterna så det är färdigt. Så jag tänker om jag kanske ska rensa avloppet i köket så att det är gjort. Jag vet inte om jag kanske så här ska fokusera på köket. Att typ torka av alla skåp och liknande. Alltså jag har redan så här rengjort spisen och sånt. Jag har haft på såna här ugnsrengöring och grejer. Jag vet inte, typ 6 gånger och typ så har haft suttit över natten och grejer. Så alltså ugnen ser fortfarande liksom så här lite skitig ut. Men det är typ så här rost och grejer och jag kan inte få bort det. Och alltså jag vet inte hur jag ska få den renare än vad den är nu. För att jag har verkligen, alltså som sagt, alltså jag har låtit det så här sitta över natten och jag har skrubbat och haft mig, ja, 6 gånger ungefär. Ja, jag hoppas att det är bra. Men typ fixa färdigt det och sätta ihop den igen för att jag har ju så här delat på
luckan. Sen så behöver jag torka av inuti kylskåpet och tvätta av de här hyllorna som sitter i dörren. Så det kan jag göra. Och typ fixa elementet i köket. Så om jag bara ska fokusera på det. För jag tror inte jag kommer kunna måla en gång till idag. Utan jag får nog vänta med att göra det imorgon. Ja, jag tror det är bra. Fixa köket idag, imorgon. Målat andra lager. Vad är det för dag idag? Onsdag. Jag vet inte. Jo, det är onsdag. Sen på fredag, om jag torkar av typ alla andra skåp och grejer. Och så här grov dammsugar lite kanske. Och sen då på lördag så kommer mina föräldrar och ska hjälpa till att städa. Så bara vi tar allt då. Och just det, jag måste rengöra tvättmaskinen och diskmaskinen också ju. Så diskmaskinen kan jag också ta idag, rengöra den. Och sen imorgon kanske tvättmaskinen. Jag behöver så här torka av den lite och sen köra ett program med typ ättika och bikarbonat. Och tvätta av den lite och tömma den på vatten och sånt. Ni vet, sånt fix och skit som man behöver göra. Och tömma filter till torktumlaren och torka av den lite och sånt. Jag behöver också skrubba i duschen. Alltså, jag kan typ inte få den att se bra ut. Det kvittar liksom hur många gånger jag skrubbar där. Vad jag än använder. Alltså, det ser för jävligt ut. Och jag är så här orolig att det typ inte ska bli godkänt. Men liksom, jag kan inte få det att se bättre ut. För att duschen är jättesliten. Och det är, alltså, det är så här att den har tappat färg och grejer. Och så då ser den liksom skitig ut. Men alltså, jag vet inte. Ända sedan vi så här släppte ut katterna för första gången så har de verkligen velat gå ut på balkongen. Sen man ligger ju där nu, men annars brukar de så här stå där och titta ut och vill att man ska öppna. Så jag tror att de kommer att bli extremt nöjda sen när jag har nätat in den så att de faktiskt kan gå ut där. Attention. Då gör vi ett nytt försök. Alltså, jag orkar inte. Alltså, jag skulle backa ut härifrån. Och så stod det en sån här leveransbil från ICA Maxi bakom mig. Och liksom så här, jag är jättestressad. Jag vill bara bli färdig. Så jag bara, jag ska köra ut. Och skulle jag backa. Och så trodde jag att den stod lite längre bort än vad den gjorde. Så jag råkade backa in i den lastbilen. Alltså inte snabbt utan den gick jättelångsamt. Så där var ingen skada på lastbilen och sånt. Jag gick ut och kollade. Och han som körde bilen, han kom också och kollade och sånt här. Men hela jävla baklampan gick sönder. Självklart ska det hända. Alltså vi oturen vi har haft runt denna flytten. Så jag beställde från och gått sönder. Nu har jag fuckat en hel jävla baklampa. Jag orkar inte. Bajs! Jag hatar att vara vuxen. Och så jäkla skit. Kuken. Jag är färdig med köket för idag. Jag har tagit alla skåp uppe nere och sen alla dem torkat inuti. Så tänker jag att vi tar utanpå på lördag. Jag har tvättat diskmaskinen. Startade den inte. Och så har jag kört med ättika och bikarbonat och diskmedel. Nu ska jag köra med en vanlig tablett. Men den vill inte funka. Vad bra.
Oj, hallå, vad händer? Eller den kanske måste bli kallad eller något, jag vet inte. Jag har fixat elementet, så har skubbat ner det och hällt vatten igenom så att det liksom är rent även inuti. Dammsugat lite snabbt, bara så här det värsta. Och sen resten får bli på lördag. Jag har inte satt på den där än. Ja. Jag skulle fråga Hebbe om man kanske kan få till det lite bättre där. Vi får se vad hon säger. Jag har lagt fläkten, eller fläktfiltret så här i blöt så det får ligga där lite. Det var faktiskt inte så skitigt. Fläkten är ju ganska ny. Jag dammsög här ute. Och sen har jag ju målat ett lager här i hallen. Så imorgon får jag måla ett lager till och så hoppas vi att det räcker. Sen har jag lite mer att måla som jag även har spacklat idag. Och sen imorgon behöver jag så här rengöra tvättmaskin, torktumlare, dusch. Just det, jag tvättade även av hela denna dörren. Både på denna sidan och andra sidan. Nu ska jag åka hem. Klockan är nästan 8. Här är skadan på bilen. Hela här spack liksom. Och sen så blev det ett litet jack här. Men det är mest det här som ja, inte blev så bra. Det brukar inte vara jag som liksom förstör bilar heller. För typ alla andra gånger så har det varit Sebbe som liksom har antingen blivit påkörd eller kört in i grejer. Det är min första gång. Nej, det är det inte. Men nästa. Första gången jag har förstört någonting på en bil tror jag. Hatar mig själv. Här är en sån här spärr här i detta fönstret. Men så att man kan liksom öppna rutan och eller skjuta fönstret. Så att den blir där man sätter den. Men den är monterad på fel håll. Så jag behöver vända på den. Men jag har ju liksom inte skruvdragaren. Men jag har den här lilla grejen. Så jag vet inte om jag kan lyckas med att använda denna. Alltså varför funkar inte den här överhuvudtaget? Alltså den funkar inte på det hållet heller. Det verkar inte som att de här tillhör varandra. Åh, det suger ju. Jag tror jag ska sätta typ någon jävla tejpbit här eller någonting bara så att vi kan ha det öppet för att det blir ganska varmt här när det inte kan komma in någon luft. Jag tänkte att jag skulle visa er hur det ser ut i lägenheten nu innan solen går ner och det blir jättemörkt. Vi har ju liksom inte direkt lampor någonstans så när det blir mörkt så blir det mörkt. Ska vi börja i vardagsrummet? Välkomna till kaoset. Så här ser det ut. TVn är på plats så den ska vara i alla fall. Vi ska ha den där. Jag ska ju måla om alla väggarna sen. Som har, ja, men som är gröna. De ska bli vita. Jag ja, vill absolut inte ha det där gröna. Folk blir väldigt arga när man bara vill ha vita väggar. Men, alltså det här är en hyreslägenhet. Och jag orkar inte hålla på att måla väggarna i så här fina nyanser som jag kanske hade tyckt var snyggt. Typ jag tycker det är jättesnyggt med olika så här lite olika dova färger och sen också att man målar, ja men säg att man målar kanske väggarna i typ någon dov rosa och sen så tar man en liknande rosa som är snäppet mörkare och typ målar taket i den färgen. Alltså typ sånt tycker jag är jättesnyggt, men jag orkar inte hålla på och måla om och ha mig, för när vi ska flytta härifrån så måste jag måla tillbaks det till en neutral färg. Så då måste jag stå och måla om alla väggar igen. Så ja, jag kör på vitt och jag tycker inte det är något fel på vitt. Jag tycker det är väldigt snyggt också att bara så här ha helt vita väggar och sen göra någonting roligt med resten av inredningen liksom. Jag gillar det och det är liksom det som är lättast att göra. Och jag behöver inte återställa någonting sen till alla vit hatare. Ja, soffan står ju inte riktigt där vi vill ha den. Men den får stå där den står. Och som ni vet så ska vi ha en ny soffa sen. Så att vi inte har den här stora klumpiga soffan mitt i allting. Och ja, den är ju sönder och skit.
Men nu körde jag ju sönder en bil, så det kanske är lite längre bort än tänkt. Mitt kontor är på plats här. Här ska jag fixa en baksida på denna sen. Ja, och sen har jag tänkt sätta i så här kallaxförvaring här. Det finns ju sådana insatser, heter det. Som jag tänkte ha här. Och så tänkte jag ha mitt garn och alla sådana grejer och alla mina kontorsgrejer här. Men här, välkomna till min arbetsplats. Ja, de här klädställningarna står här. De ska in i garderoben sen. Men ja, där ska målas om och göras om och ha sig. Och det är ingenting som är så här prio ett. Så de får stå där ett tag. Sen så har vi massa så här grejer till utemöblerna. Och utemöblerna kommer ut på balkongen sen när jag har nätat in den. Lite av de här stolarna ska ner i källaren. För vi behöver inte så här många stolar, för vi har bara ett bord nu. Bordet ska lackas om. Så det behöver jag göra någon dag. Och det bordet ska stå där. Liksom så här, halvt i köket, halvt i vardagsrummet. Alla de lådorna ska ju packas upp. Ja. Den här tänkte jag att jag skulle ha typ där. Och så tänkte jag ha en fåtölj. Och så får det vara typ så här läs- och virkurna typ eller något. Anno, vi får se. Vid katternas fönster. Kattlådan behöver vi få plats på något ställe. Jag vet inte var än. Här ska vi ha så här i alla fall. Och här har jag satt in så här fin porslin och fin glas där i. Så det är klart. Men allt det här ska in i den här. Men jag vill liksom så här köpa lite andra lådor och lägga det i och sånt här. Så att det är bra organiserat och ja, inte huller om buller liksom. Här är min fina skrin där. Här står bara detta här. Ska inte vara där. Köket har ändå, alltså jag har ändå fått in ganska mycket i, alltså så här. Ja, här är liksom fullt med glas. Vi har tallrikar och sånt här. Här är ändå liksom så här ganska organiserat. Jag har lite kryddor och sånt här. Jag har lagt alla kryddburkar här. Vi har lite så här olika smaksättningar och sånt här. Vi har bestick här, lite sånt har jag sysslat med. Men det är ändå mycket så här köksgrejer som fortfarande är kvar att packa upp. Jag ska fixa kaffehörnan sen. Den, ja, den är lite där i skymundan. Här är mycket kvar liksom. Men jag älskar köket än så länge. Även fast här är så mycket skit här, så var det ändå mer plats här och stå och laga mat än vad det var i det gamla. Och här i skafferiet behöver jag fixa med fler hyllor och göra om lite och sådana, ja. Sådana små grejer. Som inte är så prio just nu. Här är hemskt i hallen. För alltså man kommer knappt förbi. Ni ser hur det ser ut. Men vi har ju fixat garderoben. Det har ni ju sett. Allt det här ska in i förvaring här i hallen. Som vi inte riktigt har än. Så det behövs fixas med sen. Och ja, alltså här står en massa saker som typ de ska ner i källaren, vikas ihop och ner i källaren, men det är inte plats i källaren än, så det behöver väntas lite. Den där ska tillbaka till mina föräldrar, så den har vi ställt där så vi inte ska glömma det. De ska inte stå där, alltså ja, ni ser. Sen så har vi badrummet och här är också så här full kaos. För att allt det här som är här typ, det ska in i de här hyllorna, men jag ska så här, jag ska fixa en gardin som jag kan sätta här framför, för jag vill inte kunna se det. Jag behöver sätta mer ben på det här skåpet. Jag tänkte att det ska stå där istället. Alltså det är massa så här små saker som behövs fixas här och så här fritt, alltså organiseras, behövs det göras här. Och jag behöver så här fixa så att den kan såga ut där, så att den kan stå långt in och ja. Ni fattar. Men badrummet tänkte jag fixa med ganska snart. Jag måste bara så här få klart det gamla lägenheten och bli färdig med det först. Det är liksom prio just nu innan jag börjar här. Men badrummet är liksom så här, ja, men här kommer fixas snart. Så håll utkik efter en inreder mitt badrum video. Här måste vi också fixa framförallt katternas låda, för att det står så dumt här och mitt i nätverksladden. Alltså ni ser, det här är inte
bra. Vi köpte kattsand idag också så att vi kan helt tömma och göra fint. Vi kommer in här i sovrummet. Och här är sängen liksom på plats och sånt. Men här behövs också fixas och jag ska ha sängkappa och såna grejer. Och här ska ju mitt sminkbord vara. Så här har jag bara ställt de här grejerna. Men här har jag tänkt sätta upp en spegel. Och jag ska spraymåla de här lamporna och sätta upp och fixa och göra fint där. Men det är också så här projekt till senare. Inte prio just nu. Nice att det ligger trosor där bredvid en Pringles bok. Ja. Här har jag så här i alla fall sorterat in så här sängkläder. Så vi har där. Vi har där. Vi har här. Och sen här är Sebbes pyjamasar. Här är mina pyjamasar liksom av det jag har kunnat hitta. Men allt är liksom inte upppackat än. Nej, det är det inte, Selma. Och sen på tal om nätverkskablar som jag nämnde innan. Vi ska hitta något bra kabelsystem. Ni får gärna tipsa om ni har något bra tips på sån här kabelhanteringsskenor. Typ som man så här kan sätta längs med väggar och i taket och typ så här längs med listorna och sånt här. Vad heter det? Sladdlistor. Vi har haft dem från Ikea innan. De suger. De är så jävla dåliga så de tänker vi inte köpa igen. Men om ni har något tips på något som är bra så får ni jättegärna tips om det. För vi behöver liksom så här dra längs listorna och sen upp på väggen och upp i taket och ner på den här väggen och sånt, för att vi vill inte ha nätverkskabeln liksom liggandes genom hela lägenheten som ni gör just nu. Sen så har vi kontoret här och där sitter Sebbe mitt i game. Men här har vi fått upp min del av kontoret. Jag har inte en stol längre så jag får sitta på den. Här är massa saker som behövs packas upp. Här har vi vårt kylskåp. Här är Sebbes del. Och där inne behövs också liksom fixas och sånt. Och sen i sovrummet där ska jag också måla om. Alltså den där gröna väggen ska också bli vit. Och sen så hittade jag hade glömt bort det, men vi hade andra mörkläggningsgardiner som är typ så här gråvita. Jag tänkte att jag kanske skulle sätta upp dem istället för att få lite så här ljusare så att det inte är så mörkt. Jag vill ha det ljust. Jag blir fan deprimerad om det är mörkt i mitt hem. Som ni kan se så är här, ja. Här är jag inte fixat och det är inte jättemycket vi har hunnit packa upp. Men så får det vara. Alltså, ja. Det får ta tid liksom. Det får lov att göra det. Jag är liksom så här, vi har ingen tid att stressa och det får ta den tid det tar. Och det får gå i etapper liksom. Jag vill så gärna göra allt på en gång. Men det, ja, det blir svårt. Och det ska också så här passa in. Och det ska göras bra. Och bla bla bla. Så ja, jag ska inte stressa. Och vi har faktiskt inte bott här så länge nu. Det får faktiskt vara allt för idag. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i min nästa vlogg. Hejdå!